Det kan vara tufft när man är ung att försöka förstå vad världen handlar om. Att navigera sig igenom ett samhälle där alla tycks ha en åsikt om dig är inte alltid så lätt. När jag gick i skolan så hade jag också problem. Jag var längst i min klass och smal som en pinne och det retade folk mig för. Jag blev kallad klen. På ett fotbollsläger så kallade folk mig Bambi på hal is. Orden mäktiga, så tänk efter innan du öppnar din mun.